Uppgift nummer 6 är diagnos 1. Kvällen var temperaturen 4,3 grader. Så kvällen där, 4,3 grader Celsius. Det blev en kall natt. På morgonen var temperaturen negativ 8,2 grader Celsius. Med hur många grader sjönk temperaturen under natten? Ska du välja skillnaden mellan dessa? Så är det 4,3. Subtrahera med negativ 8,2. Så får vi 4,3 adderat med 8,2. Så är vi 12,5 grader Celsius. Den har sjönkt 12,5 grader Celsius. För att visa kanske att du har negativa tal ändå, så kan man ändra den här negativ 8,2 och subtrahera med 4,3. Så får man negativ 12,5 grader Celsius. Då visar man att den har sjönkt med 12,5 grader. Det räcker att göra på det här sättet också.